Sorry. I wouldn't. This lift usually works in floor one after some few minutes. Let's see what happens when this elevator wants to park on floor one. Rune vill göra det. Jaha, det är något som jag gissar. Någon tur till att göra det. Jag kommer inte parkera sig om du håller på där utanför. Nej. Låt den parkera sig. My friend called me right away.